inte. Är det bara punktering eller är det mera, Robby? Nej, jag tror bara det är punktering. Eller nu är det inte det. Vi har byggt däcket inne på sträckan så vi tappade 4 minuter där. Ja. Så nu blir det ganska meningslöst att åka runt ju. Nej, jag fattar inte det på riktigt. Jo, men alltså, det blir ju skit lite på en. För vi tappade så mycket där ju. Vi hittade ingen bra ställe att byta på. Det var ju en åker. Det var jättemjukt. Ja, så hade man kanske hade varit en minut eller så, då hade det varit värt. Men nu är det 4 minuter minst. Så nej, det är slut för idag. Det är slut för idag. Ja, men det började ju bra på ettan där ju. Det är vi nöjda med. Synd att vi inte fick behålla det. Tack. Ja, det var ju ett av de här lekarplocken som var en stolpe i sig, kan man säga, på, i början på sträcka 2. Så att Niklas märkte inte så att vi var på det. Och, ja.